får jag tacka för idag. Hej då! Och missa inte imorgon. Klockan 8 på morgonen är det nämligen rekordmorgon. Då ses vi igen. Vi får se om det är några bra rekord. Kinnixen! Om en halvtimme så blir det nyheter här i ettan, men nu ska vi till Aten och OS. Tidigare så att...